Fadimes kamp är vår gemensamma. Och vi ska aldrig blunda. Vi ska se, vi ska lyssna och vi ska agera. Anders Ygeman. Tack. Ja, väldigt fint. Tack. Du får visst applåder. Och, ni vet varför. Vill du ha lite vatten? Jag kan ta lite. Jag tror du behöver det. Jag har två frågor till dig innan du lämnar scenen. Ett, har du mobilen med dig? Ja, men jag gav den till min pressekreterare. Ja, men kom med mobilen. Så. Kan du sätta, är den igång? Varför har du inte stängt av den? Ja, men den är på. Den är på, den är till med på fotomoda. Ja, vi kan ta sådana selfies sen. Men jag tänkte så här. Eftersom du sa vi ska inte vända dem ryggen. Nej. Så är det viktigt att du kanske blir stödmedlem. Så ta upp den där igen. Och så tycker jag, har du Swish? Nej, det var en svår fråga. Och jag kan berätta du kan varför. Tänka. Nej, jag har Swish. Men den är inte aktiv just nu. Nej, har din assistent ja, aktiv har Swish. Så? Har du Swish? Ja, men då tar vi din också. Det funkar. Det går lika bra. Det är Göran Persson-tricket. Jag hämtar det. Göran förstod okay, det. Okej, men har du sms då? Sms? Ja, men det kan du göra. Sms kan du göra. Och du kan swisha sen, ja. Men nu gör vi så här. Du kan smsa. Nu gör du som jag säger. Så. Och så har ta fram meddelandet. Ja, men det bara finns en... Ja, kör du. Ja, då är det så här att du ska smsa GAP och sen så valfri summa. Fast, jag kan inte riktigt göra det. Då får nog faktiskt be Victor swisha. För om jag gör så, det så kan jag inte det. Ja, men det men om jag skulle kunna det så skulle det vara skattebetalarna som fick betala det. Så jag tror inte det är någon bra ordning. Det kanske skulle fullända helgen, men det vore nog inte så bra. Okej, men du klarar av testet i alla fall. Men vi gör så här, du får gärna, men du tar betalt av honom sen. Mm. Valfri summa. Så du kan ju ta, you know, 10% av hans lön eller någonting. Du har fria händer, men gör det nu. Och medan han gör det så ska ni också få göra det. Alla som har mobiler. Vem har mobil med sig? Upp med mobilerna och gör det nu. Så 72672 kan man smsa. GAP och sen valfri summa. Och swishnumret är 123512824. Allt det där kommer att komma upp där, ja. Fint. Så ni måste verkligen stötta oss. Alla som jobbar med det här.